Jag har gjort rätt så många låtar. Det är väl en 150 låtar kanske eller någonting, tror jag, totalt. Och jag har ibland tillägnat dem till någon. Och Peter här, han har ju faktiskt 3 stycken barn här. Och han har gjort låt till allihop dem. Och så har jag ett par kompisar som också har 3 barn. Kristin Rådan sitter där. Och Benny Camilla också, kompisar, sitter där. Men Kristin, hon tyckte att det är dåligt att inte jag har gjort något till deras barn. Så att jag har faktiskt gjort en låt till alla 3 på en gång. Och det finns, jag vet, Robban gillar ju blues och grejer. Då tänkte jag liksom Starman Brothers, det är ett bra namn, heter det, med en gammal bluesorkester. Så att jag gjorde en låt som jag kallar för Starman Brothers. De heter Starman i efternamn.